Vi började med Eiko från början och det är liksom det naturliga, tycker jag. En sak är ju säker, man vill ju absolut odla någonting som man själv vill äta. Alltså det tycker jag är grunden. Det är aldrig för mycket reklam om Eiko, tycker vi, som odlar. Och vi är ingen sån här som går med handhackar bara längre, utan vi är vanliga bönder som också odlar storskaligt.